Hej och välkommen tillbaka till Kirbit Sims, det här är Julia som talar och jag har precis byggt... Ops! Sitter och flamsar här med mina papper. Jag har precis byggt en byggnad till min Let's Play som jag hade tänkt göra här på min svenska kanal. Och Den här byggnaden ser ni alltså i den här videon och det är en fyr. Jag löpte den på min engelska kanal igår så att det kan hända att ni har sett det men troligen inte. Det här var ett jätteroligt bygge. Jag startade en ny save i spelet för första gången. Annars har jag alltid kört alla, alla mina familjer och alla mina byggen i samma värld. Men nu öppnade jag en ny värld och tömde um, ön ute på, i Windenburg på hus. Det är bara ett hus kvar där förutom detta. Och sen så bestämde jag mig för att bygga fyren på den här fantastiska tomten nere vid stranden där den står väldigt, väldigt bra. Det här huset är inrett enligt regler från en utmaning som jag kommer köra i min Let's Play. Utmaningen kallas för Decades Challenge. Ni kanske har hört talas om den eller spelat den själva. I så fall så så jag är jättegärna emot alla möjliga kommentarer på hur, hur ni tyckte att det var och eh, om det är en rolig, eh, rolig utmaning. Jag har inte spelat någon utmaning alls sedan jag körde eh, legacy Utmaningen typ när jag spelade The, The Sims 2, så att jag är riktigt peppad på att köra en utmaning igen, följa lite regler och eh, se vad som kommer hända, så det känns jätteroligt. Jag tänkte förklara lite grann om den här utmaningen för er. Den heter alltså Decades Challenge. Jag tror att jag kommer kalla den Decenniumutmaningen på svenska. då. Vi får se, jag har inte riktigt bestämt mig, men någonting sånt. I den utmaningen så börjar man på 1890-talet i ett hus som ska vara anpassat efter den tiden. Det får inte finnas någon elektronik eller några elektriska lampor. Det får inte finnas några möbler med tyg på, till exempel soffor med tyg eller sängar med mer lakan än vad som ser ut att vara typ en filt, om ni förstår vad jag menar. Man får inte ha något jobb, utan man ska starta med en sim som då alltså ska hitta någon sim att gifta sig med och föra generationen vidare. Och då får man inte ha några jobb, utan alla pengar ska komma in från trädgårdsarbete, att måla eller att snickra på snickarbänken. Så att det är så man ska tjäna sina pengar i den här utmaningen, under första generationen. Sen Under nästa generation så kommer man in i 1900-talet och då får man ha tapeter, man får ha elektriska lampor, tror jag, man får ha eh, möbler med eh, ja, stoppning och eh, mannen i familjen får också ha jobb inom typ en eller två karriärer, tror jag det är. Eh, jag tror det är affärskarriären upp till en viss eh, nivå och sen är det nog också målarkarriären, har jag för mig, jag är inte helt säker. Men jag har mina regler på telefonen så jag kommer spela efter reglerna när jag spelar. Hur som helst så kommer det alltså fortsätta så från generation till generation till eh, ja, 2000-talet helt enkelt. Så att, eh, man ska spela 11 eller 12 generationer. Jag vet inte hur långt jag kommer komma i min Let's Play. Eh, jag vill spela en Let's Play där man både har... Alltså fokuserar på utvecklingen för familjen men också eh, ägnar tid åt simmarna och, och eh, lär känna dem. Jag vill inte ha en Let's Play där man bara stressar igenom, sitter och snabbspolar och liksom ska få dem att gifta sig så fort som möjligt och sådär. Utan jag vill ändå att man ska hinna få en relation till simmarna. Och av den anledningen så kanske jag kommer ändra den här utmaningen lite grann. Jag kanske inte kommer köra 11 generationer eftersom det är otroligt mycket speltid. Utan jag kanske kommer förkorta tiden lite grann så att till exempel bli ett nytt decennium varje gång eh, min vuxna eh, arvinge fyller år eller så. Vi får se, jag har inte bestämt mig riktigt men eh, vi, vi kör på och så eh, får vi se vad som känns bra med tiden helt enkelt. Hur som helst, är ni inte, inte intresserade av eh, Let's Plays utan bara vill se den här videon så ska jag sluta snacka om, om den Let's Playen nu. Eh, men jag planerar i alla fall att köra igång med den ganska snart, så jag hoppas att någon vill hänga på och se hur det går. Ni ser i alla fall min första sim där, hon med och hur huvudet, det är henne jag kommer spela. En eh, fyr som sagt med väldigt gammaldags inredning. Vi har en gammal spis, ett gammalt kylskåp. Eh, det är inte tillåtet med eh, att ha toalett eller avlopp inomhus, så att i det här huset finns ett handfat som jag tänker man kan låtsas är ett, ett handfat utan avlopp. Och Sen finns det även ett badkar i badrummet. Och annars så har jag det här lilla köket i vinkeln där bakom trappan, vilket passar en väldigt bra eftersom hela huset är byggt i vinkel. Så, som ni kanske vet så blir det konstiga skuggor på köksbänkarna när man sätter dem mot diagonala väggar. Och det här blev då enda stället i huset, tror jag. Där det... För visst är inte den där... Nej, köket är inte byggt på en diagonal, utan det står liksom i... Om huset skulle stå liksom på en rak eh, vinkel, om man säger så, mot tomten. Eh, så att då kan jag undvika det ljusproblemet som blir när man ställer köksbänkarna på, eh, mot diagonala väggar. Eh, sen är det väldigt mycket träfärger eh, och trämöbler. Eh, allt i det här huset går liksom i brunt eller lite ljusare beige och, och grå material. Eh, det är fullproppat med eh, alla handa kistor, och eh, lådor, och eh, stolar, böcker, allt möjligt som bara får det att se ut som ett väldigt mysigt och eh, belamrat hem. Och jag är nöjd med resultatet, jag tycker det ser otroligt bra ut och det är lite annorlunda mot för vad jag brukar bygga. Så att det, det var roligt att bygga det här huset. I min utmaning kommer jag troligen inte fortsätta på det här huset under så lång tid, just för att det här huset gör sig bäst med den här inredningen. Så troligtvis kommer min familj få flytta till något annat hus, bygga ett nytt hus så småningom när de nya decennierna inleds. En liten soffa här och en stol framför öppenspisen. Och som ni ser har jag bara slängt ut en massa grejer i rummet som, som jag hittade när jag gick igenom alla prylar och tyckte skulle passa här. Så det, det kan jag tycka är bra att göra ibland när man vill ha en speciell stil på sitt hus. Att man bara går igenom alla föremål och slänger ut på tomten det man vill, vill använda så man inte tappar bort det bland alla saker. I tjejens sovrum så har vi en massa målargrejer, ett stafli, canvasdukar i ett ställ och mot väggen. Och min tanke då är att hon ska bli bra på målning och kunna försörja sig på målning. Sen har vi även ett till sovrum som är hennes föräldrars sovrum och det kommer stå tomt i början av utmaningen eftersom jag har dödat föräldrarna precis. <laughs> alltså, jag hatar att döda simmar. Alltså, jag vet att vissa tycker det är jättekul. Jag älskar till exempel Deligris's uh, Let's Plays som är väldigt dramatiska och helt fantastiska historier och hon dödar alltid sina simmar och det, det är så sjukt engagerande. Det är som att titta på en tv-serie och ens liksom, favorit karaktärer dör, men jag kan inte med att göra det själv. Jag tycker det är så fruktansvärt hemskt att döda sina simmar. Jag blir så himla fäst vid dem fort och tycker otroligt synd om dem när jag tar livet av dem. Så att Jag gör inte det så himla ofta längre faktiskt. Men man vet aldrig. Jag kanske har en mörk sida som kommer fram under en Let's Play någon gång, vi får se. Här är sovrummen. Ett par enkla sängar med trästommar bara och eh, någon byrå i varje rum, lite små pryttlar här och var, eh, speglar och eh, lite levande ljus så att man kan se vad man gör. Eh, det är inte så, så värst mycket grejer, jag vill att det ska se lite fattigt men eh, kärleksfullt och ombonat ut i det här huset. Körde lite trähjärtan på väggen, för varför inte, där ovanför sängen. Eh, jag gillar de här tunga böckerna som ligger på en hög. De eh, använder jag inte så ofta, men i det här huset har jag dem på två ställen och eh, de passar väldigt, väldigt bra. Eh, det ser väldigt fint ut, så det tycker jag Så om vi ska sätta upp de här tavlarna som jag tänker mig är kanske gamla bilder från, från Winneburg och eh, från folk som har bott i det här huset under tidigare generationer. Jag letar efter skoställen som jag aldrig hittar, för jag fattar aldrig vilken kategori de ligger i. Jag kommer nog hitta dem strax. Um, och Sen så kommer vi gå ut i trädgården. Uh, vi ska också uppe i fyrtornet och inleda som ett litet fyrvaktarkontor där uppe, vilket jag tyckte blev otroligt mysigt. Så här kör vi en del grejer som redan finns på nedervåningen. Eftersom elektronik inte är tillåtet i den här utmaningen Eh, och man kanske även inte till exempel tränade så mycket på 1890-talet så, så är det väldigt många objekt just nu som inte kan användas för att de är för moderna. Så här uppe kör vi ett litet bord med kartor och eh, lite sådana saker på, eh, där man kan sitta och arbeta. Bakom trappen har vi en massa kistor och eh, allt möjliga, alla möjliga skatter från havets botten. Och sen kommer vi ha en bokhylla och ett schackbord här uppe. Så det blir bara ytterligare en, ett mysigt hörn i huset där man kan sitta ner och bli klokare som Sim helt enkelt. Jag ville verkligen använda de bokhyllorna som ser mest fullproppade och stökiga ut. Jag gillar att det finns olika varianter, städade bokhyllor med räta rader av böcker och fullproppade bokhyllor med lite stök. Jag gillar så att de har tänkt på sådana detaljer i spelet. Så jag går fortfarande runt och letar saker som kan passa här och var och nu ska jag ut i trädgården. Och Eftersom toalett inte är tillåtet att ha inomhus så har jag avskärmat ett litet bås här bak, på baksidan av trädgården, för att bygga en toalett här ute. Men det finns också, om man vill köra lite mer hardcore, så finns det buskar som man, kan, som man kan göra sina behov i, så man behöver inte ens ha en toalett egentligen, om man vill köra. De här eh, stenpallarna som kom i Get Together-paketet, tror jag det var, de kan ställa till lite problem. Har man inte det paketet så kommer de här försvinna eller förvandlas till en vanlig stol. Eh, när man laddar ner huset och då kommer ju de inte synas, för jag tror att de hoppar ner till vanliga storlek, vanlig storlek i källaren, så man kommer inte se dem. Men de, jag såg också när jag tog screenshots att de skapade ett problem i och med att de, alla de här stolarna eh, som ska föreställa klippan som huset är byggt på, de försvinner när man fäller upp alla vårdningar på huset. Eh, vilket är lite udda, ja, men jag antar att det är för att de står i källaren som objekten helt enkelt inte syns liksom, när, man, när man är på våningen över. Så att än så länge syns det, men i screenshotsen så kommer de ha försvunnit lite grann. Eh, vilket inte gör sådär jättemycket. Eh, det ser bra ut ändå eftersom jag har vanliga stenar intryckta där också, men lite irriterande. Eh, vill man komma runt det så får man byta ut de stenpallarna mot eh, vanliga stenar istället i källaren. Det går att göra en sån klippa också. Men Jag gillade de här eftersom, ja, eftersom kanterna är, är raka. Så, vi ska köra en liten damm här. På 1890-talet så gjorde man väl inte så himla mycket för att hålla sig i form, utan det var mest genom fysiskt arbete. Och Därför vill jag ha en liten liten damm här i, i trädgården där de i alla fall kan ta ett dopp. Och, ja, jag vet inte om man kan simma direkt, men man kan i alla fall Ta ett lopp här och ja, vi får väl se om, om man kan få någon slags fysisk aktivitet av det. Det är lite synd att de inte kan bada i havet i The Sims 4, det hade varit riktigt coolt. Men det kanske kommer i framtiden. Jag vet inte om man kan bada om man, åker i, om man har paketet Outdoor Retreat och åker på camping eller semester med familjen. Då kanske man kan bada. Jag har faktiskt ingen aning, låt mig veta. Jag har faktiskt inte åkt på semester i The Sims 4 än. Jag har spelat så otroligt lite det senaste halvåret. Så att Den här utmaningen ska bli en kul chans att upptäcka mycket saker som jag har missat i spelet. Så jag tänkte upptäcka The Sims 4 lite grann tillsammans med er, helt enkelt. Så blir det när man fastnar i byggande och inte jag så mycket annat. Så jag vill ha en, ja, en liten vildvuxen men inte helt övervuxen trädgård. Vill ni se övervuxna trädgårdar så kan ni gå till exempel till Pixies kråkslott, en video som jag laddade upp för någon månad sedan. Där har vi en riktigt övervuxen, häftig sagoträdgård. Och jag kommer även göra en ordentligt övervuxen muterad park i en kommande video där jag bygger om tunnelbanestationen och parken som jag tidigare har laddat upp, både som restaurang och som park. Den kommer byggas om till en postapokalyptisk bostad med en totalt övervuxen och radioaktiv trädgård. Så det kommer ni också se i framtiden. Så jag bygger in det här toalettbåset, eller vad man ska kalla det, bakom en massa buskar så det blir lite mer privat, inte syns så mycket. Och jag har ställt upp en massa olika bänkar och stolar på olika platser i trädgården som man kan sitta här ute och eh, hänga. försöker bestämma vilken färg jag ska på fönstren. Och Som ni ser så förstorade jag upp den här eh, trädgårdslampan för att skapa eh, belysningen i fyrtonet. Nu går jag bara igenom och letar lite grann efter de sista detaljerna som kan tänkas passa in i den här tidseran. Um. Och vad har vi kvar? Jo, jag tog bilder med i fototältet på familjemedlemmarna och satte dem i en CP-brun ton. Så att nu har vi lite bilder i huset på de som bor här. Vill ni ladda ner det här huset så finns det på galleriet. Det kallas The Lighthouse och det går för 94 000 simdaler. Jag sa fel på min engelska kanal, där sa jag att det kostar 82 000 och det var för att det stod när man Klickade på lilla informationspanelen för huset. Men när jag laddade upp det i galleriet så såg jag att det kostar 94 000, så att det är det rätta priset. Och Jag ska också nämna att tjejen som har skapat utmaningen som jag pratat om i den här videon, hon heter eh, Zombie-Cleo, eller Cleos Horde heter hennes kanal eh, när hon skapade utmaningen. Så kolla in henne om ni är sugna på att se någon annan som spelar Decades Challenge. Så, här har vi lite bilder på huset. Ni har sett planlösningen. och Vi kör lite bilder från trädgården till att börja med. Full med trädgårdsprylar, lite underhållning i den här hästsko spelplanen här på baksidan. och Här har vi utedasset. Och huset från lite olika vinklar där de kan göra trädgårdsarbete och snickra. Men ni ser, det står jättefint på den här tomten. Jag älskar den här tomten, det är så vackert! Här är hallen, eh, Varasrummet från hallens sätt följt med en massa prylar och stök. Vi har kök eh, och badrummet här eh, längst bak i huset. En liten läshörna i hörnet med en bild på föräldrarna där och eh, här är målerihörnan i Wilhelminas sovrum. Och Här är föräldrarnas sovrum som kommer stå tomt eftersom föräldrarna är döda. Så här ser det ut när man kommer upp i fyrvaktartornet. Så, det är väl det, antar jag. Här kommer lite bilder på Wilhelmina som jag har skapat kom för det här huset. Jag tycker hon passar alldeles utmärkt här. Ja, det var allt. Jag hoppas ni gillade den här videon och att ni kommer tillbaka och se mer. Uh, ja, vi säger så, så ses vi nästa gång. Ha det så jättebra så länge. Hejdå!